Rökning är först tillåten när du har kommit till ett rökområde. Bilbesättningen ber att få tacka för den här gången och vi önskar dig varmt välkommen tillbaka. Ladies and gentlemen, welcome to Ängelholm Helsingborgs Airport. For your own safety, please remain seated with your seatbelt fastened, your seat back and table in an upright position, and the aisle free from cabin baggage until the seatbelt sign has been switched off. Please also wait to turn on your mobile phone. Smoking is only permitted when you reach designated areas for smoking. We would like to thank you for flying with us this evening. It's been a pleasure having you on board. I look forward to seeing you again soon. Vi försöker återvinna så mycket som möjligt av era använda dagstidningar här på SAS. Och därför är vi mycket tacksamma om du inte önskar behålla din tidning att du tar den med in och lägger den i avsedd behållare på vägen in i ankomsthallen. Tack.